Då ska vi lösa en annan rolig ekvation här och svara exakt. Och då ser vi här den här nämnaren är ju lite grann i vägen så jag multiplicerar med den här nämnaren på båda sidor. Och då får jag ju bara en etta kvar på vänstersidan och på högersidan får jag 12. Sen parentesen 3x minus en tredjedel sådär. Så jag får ett min, eh, lika med här då. 12 gånger 3 det är 36x och 12 multiplicerat med minus en tredjedel blir då minus 12 tredjedelar som är lika med 4. Jag adderar 4 på båda sidor så får jag sedan 5 är lika med 36x och jag dividerar båda sidorna med 36 så får jag 5 delat med 36 är lika med x